Mats, 26 år gammal och driver Athletic Academics. På min fritid så driver jag även IK Strelan Bohov. Och Athletic Academics är en agentur för idrottare som vill få idrottsstipendium på college i USA. Jag är väldigt nischad och specialiserad inom fotboll. Och idag så har vi en damfotbollsshowcase. Så Athletic Academics är en agentur som jag vill ska vara väldigt varm och väldigt stöttande. Det är en agentur som man ska känna sig trygg genom hela vägen. Och vi sitter på expertis inom collegeidrotten och man får maximalt möjliga stipendium via oss. Man får så mycket möjligheter som möjligt via oss och såklart rådgivning och stöttning då. Och dagens showcase så ser vi våra tjejer som möter IFK Norrköping. Där har jag valt ut 16 av mina klienter som spelar mot dem i en träningsmatch. På läktaren så har vi 8 stycken tränare från USA som har flugit hit bara för att se mina 16 spelare då. Spelarna har erfarenhet ifrån allt ifrån Division 2 upp till Elitettan och många av dem har ungdomslandskamper. De är med här för att de vill synas lite extra. Många av dem har redan fotbollsvideo, men många vill komplettera med lite mer video, även visa upp sig live. Och anledningen till att man ska vara med på en showcase, det är för att man maximerar sina möjligheter helt enkelt. Om ingen av de här skolorna är intresserade av tjejerna, så är det inte hela världen. I USA finns det 990 lag, så då har vi 982 kvar att utforska. Så man är här för att maximera helt enkelt. Man ger sig själv största möjliga möjligheter. Det finns inga förlorare här idag, utan bara vinnare.